Den allsvenska tabellen knackar på dörren och alla undrar hur kommer det hela egentligen sluta? Jag sitter här med Sabri och Sean som sitter på svaren. Mm. Sabri, hur, hur har du tippat tabellen? Hur, hur har du resonerat? Eh, jag har lagt ut Malmö och sen så trycker jag bara på så här random på resten i princip. Och jag tycker att vi kliver rakt in i Ingemanslandet. Mm. Placering 9 till 13 och då ser vi direkt att eh, Sean, du har med Hammarby på nionde plats. Jag utgår efter vad jag har sett i träningsmatcherna och i svenska Kuppen. Jag tror att det här kommer att vara ett år där Hammarby implementerar sina nya metoder, sina nya principer. Och jag tror att det kommer att ta tid. Sabri, mm. Norrköping på en tionde plats. Ett snäpp ner från, från förra säsongen får man säga. Du tror inte alls på Andreas Alm och hans gäng? Andreas Salm har ju visat att han är, ju, han är ju en tränare som, som kan allsvenskan. Så. Men Norrköpings trupp, så där, jag tror det fortfarande mycket hänger på hur många matcher eh, Tottenham Nyman spelar. Alltså, skulle, man få en, skulle man få att han spelar 30 matcher, då håller jag dem kanske till och med lite högre. Men det, det, i det här Ingemanslandets plats 9-12. Det de, de kommer ju inte skilja liksom så här 20 poäng mellan de här lagen. så det, det kan lika gärna vara Värnamo 11, Norrköping 9. Alltså förstår du... Alltså det, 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 så det var svårt. Men jag tror att det är de här lagen någonstans vi kommer få se... Jag tror ju att Geis, eh, Jag håller inte riktigt med Sean där. Jag tror att guys kan vara ett lite bättre eh, en nykomling än Västerås. En sak ni har gemensamt är att, eh, både, båda att Göteborg i den här delen av tabellen Svårt va? Det, det är svårt. Det är svårt alltså, Det är någonstans likadant med Hammarby. Båda de här lagen drivs ju av en liksom, fantastisk supporterskara som kan driva dem längre upp i tabellen. Men försöker kolla rent fotbollsmässigt så är det här någonstans de landar. Jag tror att båda lagen är i liknande faser. Att Det här kan bli ett, ett år där man inte ska förvänta sig allt för mycket. Rent truppmässigt och spelmässigt Så är de inte i det här toppskiktet, helt enkelt enligt mig. Om vi kliver upp eh, lite högre upp i tabellen då, till placeringarna 5-8 så har vi... Eh, ja, Hammarby kliver in på plats, El Sabri. Kalmar-Elfsborg där också. Fjolårs, tvåan, Elfsborg-Sabri. Mm. Tror du tappar lite i år? Ja, alltså, jag menar, tappar man Ondrejka, Bernadsson och Ockels, Alltså Hittar de tre bra ersättare till de här i år... Alltså, då, alltså, jag vet inte vad jag gör. Då, eh, låt mig köpa den, de scouterna till AIK. För det skulle vara det skulle faktiskt vara ett helt otroligt jobb. För det, de har haft liksom tre av bästa ytterspelare och poängspelare. Tappar de är men... Svårt att säga att de ska göra en lika bra säsong. Eh, sen tror jag ju från plats ett till fyra då, att det är vissa lag som... Kommer att göra det lite bättre än vad de gjorde förra året. Men äh, jag Hammarby äh, högre upp än, äh, än Sean. och det är ju... Jag hör vad Sean säger och det är en process med Kim Hellberg. Men man får... Man kan inte underskatta äh, Bayern på Tele2. Sean, AIK höll ur förra året. Du tippar dem på en femteplats här. Varför tar de så mycket klivet i tabellen? Jag tycker att man... Man ska inte utgå för mycket på en försäsong men jag tycker ändå att man kan se en viss... Tydligare stabilitet rent defensivt för AIK. Det, det ser inte syntes i semifinalen också. Ett Djurgården som faktiskt, enligt mig, har varit en av de bästa lagen hittills på försäsongen och i kuppen. där man ändå neutraliserar dem och liksom man är starka defensivt på ett sätt som vi... man känner igen det för, från Norlings sida. Att de, de, de känns kompakta och starka. Sen så har man klassspelare i form av Saletros. Jag tycker att Faraj också visar tydliga steg. Att han, blir att räkna med i år. Eh, modest och, och så vidare och så vidare. Så att jag tror ändå att... Jag tror att man kan förvänta sig ändå att de... Eh, kanske är strax under topptoppen. Vi skiljer oss ju väldigt mycket på Sirius. Det är ju mm. den, Det är kanske den största skillnaden hittills. Jag har ju de åtta du har de tolva. Jo, men tänker du på att... Eh, jag tycker Christer som är så skön. Nej, Christer, Christer Mattiasson är klass. Eh, ja. Han är otroligt bra. Och det han gjorde förra året med Sirius. Det tycker jag inte har uppmärksammats tillräckligt. För att Låt oss vara ärliga. Rent truppmässigt så, så var den, liksom, den var bra. Och sen så, Den var okej. Okay. Men de landar under en väldigt bra tabellplacering förra året. Och sen ska man inte glömma Västhamns betydelse som kliver in i sommar. otroligt. Någonting jag ändå vill klämma in här, Mjällby. Varje år snackar man om att Mjällby ska vara i det här 9–13 Det kanske är ännu, ännu, ännu regnar ner. Men varje år så landar de en, en bra placering. Jag tycker att där kan vi snacka om att man gör rätt saker i organisation och i scoutenverksamhet. Nej, vet du vet jag tänker med hjälp. Jag tänker exakt som det, är, Men jag tänker, när kontraktet är räddat och de ligger där på plats, placering 7-8 och det är för högt att liksom komma upp. Då klappar de igenom lite. Om vi rör oss då från det här mittenskiktet ner till den nattsvarta bottenstriden mm. och de som åker ur här. Mm. En sak har ni gemensamt, ingen av er tror på Bollklubben från Holland. <laughs> jag såg ju Halmstad mot BP. Det är därför jag har lagt dem på 15 och plats. Alltså det var ju... Nej, jag har svårt att se Halmstad ta så mycket poäng på plastgräs. Och det kommer att Det är ju mer än hälften av matcherna. BP är så här, På tal om tapp. Alltså Lidsholm, Amadeus, Oskar Pettersson, Injosa. Alltså de har tappat. Bra! Spelare och, och, och unga spelare som ändå har Som visat att de har mentaliteten för att spela en hög nivå i allsvenskan Värnamo kommer ju inte sist! Sist! Nej men jag, jag, jag tror att tappet med Hellberg blir äh, enormt. Och jag tror jag, att det är så avgörande är, alltså. är Ingenting sitter kvar enormt. i strukturerna. Sup, sup, alltså, du vet, de som kommer sist har ju 12 poäng typ. Det kommer vara en tight bottenstrid och jag tror faktiskt att de jag valde lite mellan Gais och Värnamo men jag tycker att Fidde ah, Holmberg... Jag fattar i... vad som har hänt här! Du skrev VR och så har din telefon bara... Istället för Västerås så, så blev det Värnamo! <laughs> och, <laughs> Vi kommer ha ett rätt, det är Malmö. Båda har av malmö ett är säkert. Sen <laughs> det det inte många rätt. <laughs> Nej det kommer inte vara många rätt om det blir. Ja, men det ser man ju på experts odds här också. Malmö 180, Häcken 750. Ja, alltså det... Har det varit så ojämnt någon gång i en sån här... Alltså det, det har ju varit kanske, ja men att... Kanske att ettan har gett typ 2-2,30 och så, så trean är såhär... Eller de som, de som är bakom är såhär 3,50. Vi snackar alltså 7,50. Jag tänker på någonting helt annat här. Jag tänker på fjolårsfemman Värnamo. Som eh, Sean har tippat åka ur. Vad är oddsen på att Värnamo kommer sist? Det kan ni nya expect gärna få ta fram, för det tror jag är jävligt högt. Ja, oddsen på att de slutar topp åtta är i alla fall tre gånger pengarna bara. Så att det... Jag har, alltså, ähm, sist! Det är ett bra som man kommer på. Ska vi göra så att vi går in på toppen? och Vi kan börja med, mm. vi tar det en i taget då. Och då börjar vi med fyran här. På de båda lagen. Sabri, du har AIK på en fjärde plats. Är det mer hjärta än hjärna i den tippningen? Nej. Jag tror, jag tror bara att AIK kan studsa tillbaka. De har en trupp som ändå är i en ålder där många spelare är har bra erfarenhet, de är i en bra ålder för att kunna... Inte sluta där de slutade förra året. Och sen, som Sean säger, inte för många växlar på försäsongen men jag tycker ändå de visar en sån här tendens att de kommer vara tunga att möta i år, AIK. Häcken på fjärdeplatsen, du tror Paco får hyfsat koll på den då? Alltså, jag, vet inte vad, jag skulle kunna lika gärna skifta plats på, på elfsborg där. Jag, jag utgår lite efter vad jag har sett på försäsongen i Häcken. Det har inte sett lika bra ut som man kanske förväntat sig från dem som, som klubb. Men det här, här snackar vi ju att han inte vill lägga Djurgården på två alltså, <laughs> på, på grund av hjärtat. Man måste ju vara ärlig och säga... Nej, men det här var svårt, så. Alltså, Jag tyckte att det här var... Alltså, jag jag, jag la ut Malmö där, så jag... jag, jag, jag... Sen var det svårt, alltså. Ja, jag tycker kanske inte häcken har sett lika stabila ut. Men någonting säger mig att de kan få det att studsa till. Annars, om jag inte skulle ha häcken tvåa, då skulle jag ha dem sexa, sjua. Alltså. Då tror jag de klappar igenom totalt. Alltså. Ni har varit inne på det. Expect har tippat Malmö till 1,80 till att vinna hela serien. Ganska överlägset kontra de andra. Ja, det är... Alltså, nu ska vi inte... Ni båda har dem som etta också. Det är bara banklån och hela huset och köret. Det är bara... Jag tror aldrig jag har känt den här känslan att, att en trupp, ett lag är så överlägset som de ska vara i år. Jag har inte känt den här känslan men, tidigare. Man har ju snackat om så här Malmö har för bra trupp. Men nej. i år så är det, alltså det är extremt. De sitter på spelare på bänken som kliver in i egentligen varenda lag. Här har vi den allsvenska tabellen. Facit enligt panelen. Håller ni med panelen? Kommentera nedan om ni håller med eller inte håller med.